Scriv a darme b, parentes op ytil två som en summa av termer. Så skulle kunna använda den här första. X multiplicerar med x är ju x upphöjt till 2. Den där principen använder vi här. A addera med b i parentes multiplicerar med a addera med b i parentes. Och då, vi har gjort så här innan. Multiplicerar vi a i båda termer så har vi a upphöjt till 2 addera med ab. Detsamma här också. B då addera med ab. Addera med b upphöjt till 2. Så har vi a upphöjt till 2, addera med 2ab, addera med b upphöjt till 2. Okej, en kvadrat med sidlängden a addera med b har arean a addera med b parentes upphöjt till 2. Det är sant. Använd figuren för att visa hur arean kan skrivas som en summa av termer. Som vi skulle, det finns ju en guide där som vi kan dela den här. Så det här är ju basen är ju a. Skriver här nere. Och det här är ju b. Och det här är också b. Och det här är ju a. Så för den här första här då har vi a multiplicerat med a. Det är a upphöjt till 2. Och den här rektangeln här. Den här rektangeln här. Är det b gånger a eller a gånger b, så det är ab. Och det är också ab. Och det här är ju b gånger b. B upphöjt till 2. Så den här a addera med b parentes upphöjt till 2 är det samma sak som a upphöjt till 2. Sen vi har 2ab där. Addera med 2ab. Addera med b upphöjt till 2.